God morgon allihopa. God morgon, god morgon. Jag är i Uppsala. Jag är i Uppsala. Uppsala är en stad i Sverige. En stad i Sverige. Titta. Här är vatten. Det är Fyrisån. En å. Vatten. Som en flod. Fast liten. Fyrisån. En å. En å. God morgon. Idag är det lördag. Det är lördag idag. Vad är det för datum? Det är den 6:e, hoppas jag. Nu säger jag rätt. Det är den 6 november 2021. Den 6 november 2021. En lördag. Hej Schweiz. God morgon. Det är helg. Det är helg. Vad är det för väder idag? Ja, solen skiner inte just nu. Titta, det finns moln. Moln på himlen. Himlen är grå. Afghanistan. Hej Afghanistan. Himlen är grå. Men titta. Där borta. Där är himlen blå. Himlen är blå. Klockan är 10:00. Och jag står vid kyrkan. Hör ni? Klockorna ringer. Det här är Uppsala kyrka. Domkyrka. Uppsala kyrka. En domkyrka. En stor kyrka. Eritrea. Macedonia. Hej allihopa. Så vi ska promenera idag. Vi ska promenera i Uppsala. Det här är Fyrisån. Jag är i centrum. En bra kyrka. Ja, det är en bra kyrka. Det är en mycket fin och gammal. En mycket gammal kyrka. Vi ska gå förbi den. Och jag ska berätta lite grann om... Det här är en restaurang. En restaurang med en uteservering. Just nu så är det ingenting här ute. För det är kallt. Det är mycket kallt. Det är ungefär... Hur kallt är det? 5 grader. Plus 5 grader. Titta vilket... Hej Josef. Syrien. Uppsala, du bor i Uppsala. Då vet du säkert. Titta, det här är ett träd. Ett träd. Ett mycket fint träd. Ett stort träd med många löv eller blad. Och de är fortfarande gröna. Ser ni? Det är grönt och gult. Hej där, god morgon. Vi ska titta. God morgon allihopa. Idag har jag lovat att jag ska berätta om mig själv lite grann. Hej Nederländerna. God morgon. Så, välkomna på språkpromenaden. Här. Det här är en trappa
trappa. En trappa. Och det finns så mycket löv. Det är höst. Det är höst. Hej Polen, hej Brasilien. Det är flera som bor i Uppsala. Ja, så det här är höstlöv. God morgon. Så det här är en trappa. En trappa. Jag går ner för trappan. Sen ska vi titta. Hej Rand! Du är här, god morgon. Det här är alltså... det här är en fisk. Titta, en stor fisk. Simmar i Fyrisån. Fyris i. De två svåra. Hej Japan. Svåra vokalerna, de svåraste. Så titta. Här är vatten. Man kan säga att det här är mini vattenfall. Titta. Så. Och det här trädet är alldeles gult. Det är bara gula blad. Hej Albanien, Brasil, Motala. Så. God morgon allihopa. Titta vad fint. I Uppsala. Solen skiner inte just nu i alla fall. I Uppsala är det jättemånga gamla hus. Bland Sväsby. Jag bor nära. Jag bor i Märsta. Då ska vi se. Hur gör man? Så. Titta. Det är alltså många gamla hus. Och det är mycket löv på marken. Höstlöv. Mycket löv. Gula löv på marken. Överallt. Men gräset. Titta. Det här är gräset. Gräset är grönt. Gräset är grönt. Hej Grekland. Gräset är grönt. Men alla träd är gula. Tack så mycket. Jag tycker om Uppsala. Jag tycker om att promenera. Jag gillar att promenera i Uppsala. Vi brukar komma hit med barnen. Med hela familjen. Titta, här var det ju inte så bra. Det här är skräp. Hej. Det här är skräp. Det var inget bra. Finns det en soptunna kanske nära? Vi kan kolla. Soptunna. En soptunna eller papperskorg. Där var det 2 papperskorgar. Eller 2 soptunnor. Inte bra. Man får inte skräpa ner. Man får inte kasta sopor på marken. Nej. Där framför mig. Nej, uppåt. Det här är en kyrka. En kyrka. Uppsala kyrka. Uppsala kyrka. En stor kyrka. En stor domkyrka.
Nu är det helg och det är en speciell helg i Sverige. En speciell helg. Den heter Alla helgona Allhelgona helg. Allhelgona helg. En speciell helg. Och det är en helg då man tänker på alla döda. Alla personer som har dött. I släkten, i familjen, vänner, kompisar. Så det är en dag för att minnas. Man tänker på de döda. De som har dött. En speciell dag. Igår var det fredag. Fredag den 5 november. Fredag den 5 november. Och det var allhelgonafton. Då åker man till kyrkogården och tänder ljus. Tänder levande ljus. Hej. USA, Tyskland. Jag tror det är röda dagar också i många länder. Och då brukar man, i Europa i alla fall vet man åker till kyrkogården och tänder levande ljus och tänker på alla vänner och släktingar som har dött. Alla döda personer. Man tänker på dem, man minns dem. Titta. Där var det ju. Det syns ingenting. Det här är domkyrkan. Okej, vi ska gå vidare. Idag tänkte jag gå faktiskt till en kyrkogård. Jag vet inte riktigt var det ligger. Men jag vet att det ligger någonstans här nära. Så vi ska försöka hitta vägen dit tillsammans. Vi går och tittar runt. Promenerar. Och så går vi till kyrkogården. Vi ska titta på levande ljus. Levande ljus. En bil. En vit bil. Det finns en lampa. Många lampor. Lampor i fönster. Hälsa på folk i Umeå. Hej allihopa. Då ska vi se. Vi kikar lite grann. Där borta. Vad var det? Jag kommer inte ihåg. Där är något. Är det universitet här? Eller en del av universitetet i Uppsala. I Uppsala finns det äldsta universitetet. Sveriges äldsta universitet. Titta vad vi har hittat. Gräset är grönt fortfarande. Titta. Vad är det här? En runsten. En runsten. Det är en gammal sten med runor. Så förut hade man ju inte papper och pennor som nu. Förut skrev man på stenar. Runsten. Det finns många runstenar i Stockholmstrakten
norr om Stockholm. Och Sigtuna och Uppsala. Det finns många runstenar. Vi går till domkyrkan. Jag promenerar. Det här är en cykelparkering. Jag mår bra, tack så mycket. Sover alla? Jag sover inte. Inte så många personer. Men det brukar inte vara. Det är ju lördag idag. Det är lördag idag. Så alla är lediga. Titta vad intressant. Så här är en cykel. Och det här är cykelställning. Eller parkering. Man kan parkera cyklar. Och här står det. Titta. Cykelparkering. Förbjuden. Förbjuden. Jag kan inte ta någon av dem. Det går inte. De är låsta. Cykelparkering förbjuden. Här får man inte parkera för att annars så kan det komma folk från huset. Då kan de inte öppna dörren. Inte blockera dörren. Men man kan parkera här emellan de två dörrarna. Det kan man parkera. God morgon allihopa. Ni vet, alla cyklar. Man låser dem. Det här är ett lås. Lås. Den här cykeln är låst. Många cyklar. De cyklar förbi. Cyklarna är låsta. Hej, hej. Hej Olga, vad trevligt. Cyklarna är låsta. Och titta, där. Det här är domkyrkan, Uppsala domkyrka. Uppsala domkyrka. Det är en renovering. En renovering av fasaden. De renoverar, håller på att renovera. Där är en flagga. Sveriges flagga. Hej hej från Iran. Ja. Och här är en kran. Den är jättehögt upp. Jag kan inte nog visa. Jo, den är jättelång högt upp. Det är en lyftkran. Domkyrka, jag vet inte vad det betyder. En stor kyrka, huvudkyrka. Jag ska inte gå in i kyrkan. Jag tror inte man får filma i kyrkan. Men den är mycket vacker. Den här kyrkan är mycket gammal också. Den är mycket gammal. Så här kan jag stå. Den här kyrkan är mycket gammal. Jag har skrivit på ett papper. Titta. Ett papper. Jag har skrivit på ett papper. Den här kyrkan är från 1435. 1435. Och den är... Oj, nu har jag tappat... nej, pappret flyger iväg. Vänta. Det blåser lite så. Bra. Pappret är tillbaka. Så den här kyrkan är från 1435. Och den är gjord av tegel. En tegelkyrka. Titta. Det här är tegelkyrka. Biskopen finns där. Ja, vad bra. Så domkyrka betyder att biskopen finns där. En huvudkyrka som sagt. Titta här. Nej.
Här finns 2 cyklar. Minicyklar. De här cyklarna är barncykel eller springcykel. Man kan sitta och springa samtidigt. Det här för barn. De ska lära sig hålla balansen. En bänk. Många bänkar. Man kan sitta på bänkarna. Och så finns det en papperskorg. Tegelkyrka. Tegelkyrka. En stor kyrka. Den här kyrkan. I den här kyrkan finns många kända. Hej Filippinerna. Att jag kan filma. Ja, kanske. Men just nu så är det jättemycket folk där. Det är många människor. Som vi ser så är det många som går in. Jag har sett jättemycket folk gå in där. Det är en speciell dag idag. Det är en allhelgona eller alla helgons dag. Alla helgons dag. Så det är mycket folk i kyrkan. Människor går till kyrkan. De tänder ljus och tänker på alla döda. Hej, god morgon till Polen. Så de tänder ljus till minnet av de döda. Lärorika och intressanta lektioner, var bra. Det är jättebra. Just det. I den här kyrkan finns många kända personer begravda. Där finns deras gravar. Till exempel Gustav Vasa. Gustav Vasa ligger där. Carl von Linné. Carl Linné ligger där också. Hans grav. Kungar. Många kungar. Och drottningar. Och många andra. Så om ni kommer till Uppsala någon gång. Jag rekommenderar starkt. Gå till kyrkan. Till domkyrka. Jättefint där inne. Man kan titta på alla dessa gravar. Gustav Vasas grav. Titta. Här är domkyrkan. Här är himlen är blå. Himlen är blå här. Men himlen är grå där. Himlen är blå. Himlen är grå. Då ska vi se. Jag vill gå till kyrkogården. Kyrkogård, det är en plats där man begraver folk. När människor dör, då är det begravning. Och man begraver folk på kyrkogårdar. Nej. Här finns en till sten. Runsten. En runsten. Och finns också en sån här liten informationstext. Vad det är som står på den här stenen. Runsten med inskrift från 1100-talet efter Kristus. Alltså 1100-talet. Finns lite information. Och vad det står på stenen. Så här ser det ut. Runsten. Ja. Så vi alla tillsammans. Vi är här just nu. Och det här är universitetshuset. Ja. Det där huset där borta.
universitetshuset. Och så finns det här Gustavianum. Trafiken. Titta, det finns ingen trafik här, men här är just nu, vi är i centrum. Så det finns några bilar som är parkerade. Men det finns, alltså du åker inga bilar här. Vi är i centrum. Domkyrkan, det är det som vi tittade på. Universitetsparken. Här är vi just nu. Här kan vi se, det här är universitetshuset. Byggdes kan man säga. År 1887. 1887. Carolina Rediviva. Det är ju här. Det är också universitet. Och det huset byggdes 1841. 1841. Jag bor inte i Uppsala. Men jag brukar komma hit och promenera här. Jag bor nära. Jag bor faktiskt mellan Stockholm och Uppsala. Jag bor i Märsta. Titta. Carolina Rediviva är landets äldsta och största universitets- och forskningsbibliotek. Det är bibliotek. Universitetsbibliotek. Så landets äldsta och största universitetsbibliotek. Sveriges. Så det är gamla hus här. Det är mycket, mycket gamla hus. Och gamla stenar. När jag ska hitta någon, när jag behöver hitta vägen. Titta, det är en till runsten. Det är jättemånga. Där är en till. 1, 2. Sen såg vi där någonstans 3 och 4. 4 runstenar. Det finns säkert fler. En till runsten. En riktig runsten. En gammal runsten. Och där finns en till. Jag brukar alltså använda GPS när jag går någonstans. Så jag vet inte om jag hittar till kyrkogården. Jag vet bara att jag måste gå rakt fram. Från domkyrkan så ska jag gå rakt fram. Här är universitet. Många kända personer, politiker och kanske kungar studerat på det här universitetet. Så det är ett jättebra universitet. Vi går framåt. Vi får se om vi hittar till kyrkogården. Hej till Brasilien. Hej. Då ska vi se. Nu ringer klockorna igen. Det är en som cyklar. Kvinna cyklar. Nu ringer klockorna igen. För att klockan är 10:30. Celsius från Uppsala. Ja, säkert. Nu vet jag inte detaljer så här. Du kan fråga någon om vägen till kyrkogården. Ja, det kan jag. Men jag tror att jag går rätt. Jag tror jag ser redan kyrkogården. Det var precis som jag sa. Rakt fram. Där var kyrkan. Och rakt fram. Så går jag. Där är kyrkogården. Det är kallt. Det är det. 5 plus grader. 5 plus grader. Eller plus 5 grader. Det här är en korsning.
Universitetsområdet, mycket bra. En korsning. Och ett övergångsställe. Jag går över vägen. Och jag går rakt fram. Mina frusna fingrar. Jag går rakt fram. Gå rakt fram. Det är hur man beskriver vägen. Den där symbolen betyder att man inte får parkera. Man får inte... Eller? Vad betyder den? Ja, man får inte parkera. Men man får inte köra här heller. Och det hållet, det är... Eller? Jag vet inte. Min hjärna har frusit. Så här finns en gård. Jag tittar, det är jättemånga cyklar. Det är många personer i Uppsala. Titta, där är ett hus. Och så här många cyklar. Många som cyklar. Där uppe finns också en cykelparkering. Många cyklar som är parkerade. Och inte så många bilar. Motorförbud. Att man inte får åka. Här, parkering förbjuden. Det står parkering förbjuden. Och där har de sopsortering. Miljöstation. Fin språkpromenad, tack så mycket. Titta! Det här är alltså ett hus. Ett vanligt hus i Uppsala. Och det finns en sån här grej vid huset. Där man kan låsa speciell dag varje år. Det är första fredag, lördag i november. Det är alla helgons dag. Titta, man kan låsa sina cyklar vid den här. Så den här är gjort speciellt för cyklar. För att låsa cyklarna. Man kan låsa sin cykel. Det här är en port. En port. En till cykel som är parkerad och låst. Cykeln är låst och de här, vänta. Ja, det är alltså, man får inte köra bil dit. Man kan köra bil åt andra hållet, men inte dit. Där är kyrkogården. Inte tillåtet, nej. Där är kyrkogården. Vi fortsätter. Rakt fram. Här är en kyrkogård. Kyrkogården. Och rakt fram åt andra hållet. Där är det domkyrkan. Rakt fram åt andra hållet. Det här är en kyrkogård. Idag och igår var det många personer, många människor som besökte kyrkogården eller kyrkogårdar. Och idag är det också ganska många människor. Ni kanske kan se dem promenerar. De kommer till gravar och tänder ljus. Titta, man får inte cykla. Moped och cykelåkning förbjuden. Där är en grind. Och den här kyrkogården, den är jättestor. Här är många gravar. En grav. Många gravar.
Man kan promenera och titta. Och det är lugnt och skönt från mitt område. Jag vet inte. 30 kilometer kanske från Märsta. Här är du. Så var är vi? Här. Den lilla blåa pricken. Här är vi och det här är kyrkogården. Nej, hela den. Den är jättestor. En stor kyrkogård. Hej till Iran. Det står även att man inte får rasta sina hundar. Rastning av hundar förbjudet. Det är förbjudet att rasta sina hundar. Ska vi gå och se om det finns några levande ljus som är tända. Hur många man kan en människa förbjuda. Jag förstår inte. Det här är ett ljus. Det är inte levande, det här är med batteri. Det finns ljus och blommor. Och man kan läsa vilka personer. Det är oftast flera som är begravda. De är begravda. Hur gamla de är? Men titta. Från 1925 till 2008. Jag kan inte räkna. Och 1930 till 2000. Här kan man ju räkna. Då blir det... Hur gammal är man då? 90 år. Den här Eide. 90 år gammal. Grunden. Ska se. Nu här är det också. 1900. Titta där! Titta! För det första så finns det flera levande gravljus. Men titta på den här. Det står alltså 1990. Från 1990 till 1919 till 2019. 100 år. 100 år till Borås. Det är en speciell dag idag. Idag är det alla helgons dag. Alla helgons dag. Så man kommer till måste man köpa. Jag tror man måste betala men inte köpa. Eller jag vet inte. Man får nog man måste betala. Ja. Så det är så man kommer och fixar till lite grann. Man kommer och fixar på gravplatsen. Gravar. Vem var det? Anders Strandberg och Augusta Strandberg. 1800. Vänta, vad står det? Det står, ser ni? 1862. 1800 till 1930. Sen finns det där nere, står det 1833 till 1925. Så nästan 100 år. Nästan, det är riktigt gamla människor. I Sverige vet ni, det är många som lever länge. Det här är levande ljus. Levande ljus. 1 ljus. 2 ljus. 2 levande ljus. De heter också gravljus. Och man tänder. Kommer och tänder
ljus. Jo, jag tror man får filma. Här. Titta vad fint de har gjort. Det finns blommor. Det finns ljus. Och man kan se att det är någon som kommer och fixar till och fixar blommorna och att det är fint. Och alla buskar. Så det är någon som kommer och sköter om det här. Här är det något riktigt gammalt. Man kan inte ens se vad det står på stenen. Men, herregud. Ljus. Ja, exakt. Den har rätt ljus. Detta datum. 1784 till 1864. Jag är född 1984. Det är en person som är född eller var född 1784 och dog 1864. Så det här är alltså familjegrav. De skriver sina namn, rester. Så det är riktigt gamla. Vissa gravar är mycket gamla. De är jättefina och man ser att de är supergamla. Jag vet inte om ni ser det. Och många har en grav, många gravar. Många gravar har alltså blommor och levande ljus. Idag är en speciell dag. Idag den 6 november, alla helgons dag. Alla helgons dag. Alla helgon. Alla döda personer. Titta vad fint. Så den här dagen tänker man på alla som har dött, alla döda personer. Så promenaden i Uppsala har blivit promenad på en kyrkogård istället. Så titta vilken gammal grav. En gammal grav. Vem är det? Karlsson. Jag vet inte. Därför står också blommor. Jättemånga personer. Ser ni, det är en lång lista på alla som dog och de är då begravda här. Det är deras grav. Det är så speciellt på en kyrkogård. Så speciellt. Och som sagt så är det många människor nu. Man kan se där står det folk och här finns det människor som de kommer och tänker en liten stund på den som dog. Och den här gravstenen är gjort som runsten. Titta. Jag skrev också att ni skulle ställa frågor till mig som jag kan svara på.
jag kan prata lite grann om mig själv. Så ni kan fråga. Ni kan fråga och jag kan svara. Någon av frågorna var: alla människor sover, de vaknar när de dör. Intressant tänke. Men mycket intressant. Man tror på att det finns ett liv efter döden. Titta vad som finns här. Där ska jag vända kameran. Här. Titta, här finns vattenkannor. Tack. Och här finns YouTube. Tack. Och här kan man slänga kompost och plastglas, gravljus, återvinning, elektriska gravljus. Det är tomt här. Finns det någon samband mellan Halloween och... Ja, det tror jag. Ett samband. Det är ju samma... Men Halloween brukar man ha en vecka innan. Så för en vecka sedan så hade alla barn... De har såna här skräckdräkter på sig. Och har... party. Det är det. Ja, hur mår du? Jag mår bra, tack så mycket. Jag kan inte svenska språk, jag vill träna svenska. Ja, döda finns i våra minnen. Vi minns det, och det är det viktigaste. Att man minns alla sina släktingar. Man tänker på dem. Man lever med dem, med minnet. Man minns. Jag mår bra. Men det är många som frågar. Jag mår bra. Varför frågar ni? Ja, vi ska se nu. Jag tänkte, ni kan ställa frågor. Hur många timmar per dag är solen här? Jag tror solen kommer upp kanske vid 7-tiden. Och klockan 5 på kvällen är det mörkt. Hur många timmar blir det då? Från 7 på morgonen till 5 på kvällen. Det är 10 timmar, visst. Var bor du? Jag bor i Märsta. Jag bor i Sigtuna kommun. I Märsta. Vad betyder just? Just det. Och vad betyder alla helgons dag? Alla helgons dag betyder det när man tänker... när man kommer ihåg, man tänker på alla döda i familjen, kompisar, så släktingar. Man kommer ihåg, man minns, man tänder ett ljus. Man går till kyrkogården så vi är här nu. Engelskan, jag kan engelska men jag pratar inte. Jag förstår men jag pratar inte engelska. Så alla helgons dag, man tänder ett ljus och tänker på alla personer som har dött. Alla de som man kände. Sundsvall. kanske. Får man inte det? Fota gravsten. Ja, jag vet inte. Jag kan kolla upp det. Det är riktigt gamla. Det är riktigt gamla gravsten. Ja, vad var det? Era frågor. Jag bor i Märsta i Sigtuna kommun. Och Märsta... Umeå. Jag har varit i Umeå. Min kompis bor i Umeå.
Så där har det varit på vinter. Det var mycket snö, mycket kallt. Det är det. Idag är det en fin dag. Nu börjar solen komma upp. Eller komma fram. Titta fram. Där är det lite sol. Du bor i Umeå. Jag tänkte sätta mig på bänken här, men titta. Titta. Det är en bänk. Men det går inte att sitta på den. Det är vatten. Du bor i Brasilien. Det är vatten på bänken. Vatten. Jag tror inte jag ser alla meddelanden. Jo. Hej Gävle. Så bänken är blöt. Bänken är blöt. Man kan inte sitta på den. Aha, okej, vad bra. Så. Hej. Vad var det? Jag är född. Temperaturen. Ja, det är kallt. Det är plus 5 grader. Plus 5 grader. Hur gammal är jag? Jag är född 1984. Hej Alina. På helgerna. Vad brukar jag göra på helgerna? Jag brukar, vi har en massa aktiviteter. Mina barn. Jag kommer från Ryssland. Mina barn, de går på simskola. Tennis. Och vi träffade vi kompisar. Förlorat sina, man kan säga beklagar sorgen. Om någon i familjen, en kompis familj har dött, någon har dött, då kan man säga beklagar sorgen. Beklagar sorgen, då man visar att man också känner likadant, att man har du. Hur många år har jag bott i Sverige? I 15 år. Jag har bott i Sverige i 15 år. Och jag är, hur gammal? 37. Ryssland. Jag är 37. Jag är inte från Stockholm, jag är inte från Uppsala. Jag är från Märsta. I Sigtuna. Aha, 3 år i Sigtuna. Studerade i Märsta. Så Sigtuna ligger alltså mellan Fridsplats. Det tror jag inte, jag vet inte. Kallt vatten, 15 år. Kyrkogård, man kan ju säga det, här kan man få frid. Tror jag, om man kan säga så. Men det är kyrkogård. Här finns det gravar. Märsta ligger mellan Stockholm och Uppsala. Med språket. Jag studerade svenska i Ryssland på ett universitet. Jag studerade svenska i 5 år på ett universitet i Ryssland. Och just nu jobbar jag som lärare. Jag studerade till lärare. Och jag jobbade också 1 år i Ryssland som lärare i svenska. I Ryssland som lärare i svenska. Så kan det vara. Ja, jag kom till Sverige för 15 år sedan. Har dött, avlidit. Det finns ingen skillnad. Hur gammal är du? Jag är 37 år gammal.
37. För 15 år sedan kom jag till Sverige. Då var jag 22 år gammal. Duktig. 22 år gammal var jag då. Men då, när jag kom till Sverige, jag kunde svenska ganska bra. Likadan, samma och lika. Det kan jag ha. Jag kan göra en video om det här. Likadan, samma och lika. Tack för tipset. Du är också 37. Vad bra. 37. Inte 40. Det finns några år kvar. Tack. Så, vad mer? Ja, jag studerade alltså matte. Jag är jättebra proffs på matte, matematik. Och jag är gift. Och jag har 3 barn. Vad var det? Studerade 5 år på universitet i Ryssland. Och lärde mig svenska då. Då var jag ung. Hur gammal var jag då? 18 år, 17 år, 41 år gammal. Ja, Rogena. Men ni ser ju här på gravarna, det är liksom, folk lever ju 100 år, inga problem. Så det är fortfarande ganska långt liv kvar. Så när jag kom till Sverige när jag var 22 år gammal, jag kunde svenska jättebra. Och jag började arbeta som lärare. När började jag jobba som lärare? 2010. Och då... det är för 11 år sedan. Privet. Det är för 11 år sedan. Så jag har jobbat som lärare i 11 år. Lärare i svenska för invandrare. Lärare i svenska. Varför studerade? Det här är intressant, faktiskt jätteintressant. När jag gick i skolan, jag var då kanske, gick årskurs 8. Hur gammal är man då? 13 år gammal. När jag var 13 år gammal så, min stad ligger på gränsen till Finland i Karelen. Eller nära till gränsen till Finland. Och då hade vi svenska elever på besök från Umeå faktiskt. Det var en svensk skola i Umeå. Typ kanske 10 elever. De kom till Ryssland. Och en av eleverna då. Online-klass, nej. Jag jobbar i skolan så jag kan inte. Alltså en av eleverna då bodde hemma hos mig en vecka. Och hon pratade svenska och engelska. Och det var så... Jag blev förälskad i språket. Då blev jag kär i språket. Jag ville lära mig svenska. Och då tänkte jag måste lära mig svenska. Och då efter det här, från 13 års åldern, så ville jag verkligen lära mig svenska. Och jag gjorde en plan. Vilket universitet, vilken fakultet, vilken linje jag ska studera. Och valde svenska språket och studerade svenska språket i 5 år. Sen när jag studerade, då åkte jag också till Sverige. Vad var det för stad? Jag minns inte vad det var för något. Clubhouse. Ja, jag har Clubhouse. Ja, men det är inget för mig. Jag har testat, men funkar inte. Så jag har varit i lite olika städer i Sverige, men sen kom jag till Stockholm. Och sedan dess så bor jag här i Stockholmsområdet. Hörrni, klockan är mycket. Vad är klockan? 11. Klockan 11.
Ja, Facebook har jag, men jag använder inte den. Jag är så osocial. Eller jag har inte tid för det här. Jag har YouTube. Och så har jag mitt jobb som lärare. Och mina elever. Mina elever vet att det går jättemycket tid åt jobbet. Så alla mina dagar jobbar jag. Jag jobbar 40 timmar per vecka. 5 dagar per vecka jobbar. Ja, så jag har bara YouTube och jobb. Inte Facebook. Jag har Facebook-sida, men jag använder inte det. I kaffet? Kan du göra några i kaffet? På ett café kanske? På ett café. Inte kaffe. Kaffe, det är det man dricker. Café. Det är en plats där man sitter. Jag mår bra. Hörrni, hur man beställer kaffe. Nej, inte Sankt Petersburg. Petrozavodsk. Min stad heter Petrozavodsk. Tack så jättemycket, hörni. Det var en supertrevlig promenad. Ingen språkcafé. Vi har språkpromenader. Vi har Linnea. Jag hade en kollega som heter Linnea. Kanske samma. Okej, hörni. Tack för idag. Ha det så bra. Vi kanske ses nästa vecka. Vem vet? Vi kan ses nästa vecka och prata lite mer. Jag kan promenera kanske hemma i Märsta. Så får vi se. Här. Bättre. Tack för idag. Nu säger jag hej då till er alla. Det var en supertrevlig promenad. Jag älskar såna här promenader. Linnea bor i Uppsala. Ja, men då är det nog samma Linnea. Bästa läraren. För mig i alla fall. Tack så mycket, snälla. Video, tack. Perfect particip. Ska jag lära er en perfect particip? Någon gång, kanske. Jag ser att ni verkar älska grammatikvideo. Det är många visningar på såna här videos. Men i alla fall, tack för idag. Ha det så bra. Ha det så trevligt. Ha en bra helg. Lördagen börjar nu. Så det är hela lördagen och söndag. Absolut grammatik. Okej. Hejdå allihopa. Hejdå. Detsamma. Hejdå. Tack för allt. Ni kan fortsätta skriva i kommentarer, tror jag. Tack. Hejdå. Måste avsätta 5 minuter minst för att säga hejdå. Bye. Tack för idag. Ha det så bra.